Välkommen Vanja, och jag får börja med att fråga, vilket intryck fick du av Håkan Juholts tal idag? Jag ska säga rent fysiskt så var jag totalt slut efter talet, för att jag kände ett sånt enormt engagemang, så nästan som jag hade hållit det själv. Det kändes verkligen att han talade inte till utan med oss på något sätt. Han involverade oss alla där, och det tror jag, att han talar så mycket om värderingar, att han talar så mycket om, satte ord på det som så många människor känner. Så jag tyckte att det var ett fantastiskt tal, tycker jag. Alltså jag tycker i och för sig att det är ju helheten som är fantastisk, men jag var väldigt glad att han tog ett sånt stort grepp om barns och ungdomars villkor. Att så tydligt säga att vi ska ha, ja, jag vet inte om man använder begreppet, men nolltolerans mot barnfattigdom. Inga unga människor ska börja vuxenlivet med arbetslöshet. Man måste kunna erbjuda någonting annat om inte jobben finns. Jag tror att det är väldigt viktigt. Jag tror att det är där som så mycket av klassklyftorna grundläggs i barndomen. Och då är jag glad också att han tog upp skolan. Det här med en likvärdig skola för alla barn. Och sen, för jag ser att klassklyftor uppstår ju i barndomen, i skolan, det uppstår i arbetslivet, och där var det också bra att han tog upp så pass mycket om arbetslivets villkor också. Det känns mycket bra. Sedan sista fråga, vilken känsla vill du bära med dig från den här kongressen? Ja, jag vill nog bära med den känsla jag har just nu, att det känns bara som att oj, ut nu och prata om de här viktiga frågorna kring våra värderingar och kring den vision vi har om det jämlika samhället, och att det är samhället som jag också tycker var så viktigt att Håkan tog upp, som inte slutar vid vår nationsgräns utan det är den internationella solidariteten. Den känslan vill jag ta med mig ut, och att det ska kanske, hoppas jag, bli så att det blir högern som får positioneras utifrån Socialdemokraterna i fortsättningen och inte att det är tvärtom. Tack så mycket. Tack. Trots att det står skrivet att vi ska ha vår frihet, önskar många att det var någon annanstans. Att tänka på sig själv är väldigt vanligt idag. Även om du själv är stark, så snälla glöm inte av att någon behöver ditt hjärta.